Jag lär mig svenska med JJ och Totte. I onlinekursen Jag lär mig svenska med JJ och Totte lär sig utlandssvenska barn svenska med hjälp av video, arbetsbok, forum och ett virtuellt klassrum. I arbetsboken ska man läsa, skriva, göra uppgifter, ibland tänka till lite och ibland behöver man en vuxen som pratar svenska i närheten. 1, 2, 3, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu är det din tur. Kan du räkna till 20? Kom och lär dig svenska med oss.